säkert sagt det på mitten där det var sen tidigare. Det är den gamla i alla fall. Nej. Nej, den är smalare. Hej. Vi får se. Hur står jag där? Okej. Vilken jävla skitborr. Ja, då är det ju redan bedrägerier. Good idea. Absolut. Koningen där. Ja, nu är jag med. Ja, kör lite. Lagom. Ja, lite till. Upp. Jävlar. Vänta, jag kommer. Jävlar, jag tappade den där. Ja. Precis att jag lyckades med alla foten. Ja, du ser, du börjar jag närma mig här. Ja. Så nu är det... Jag är beredd här. Ja, lite till. Okej. Ska jag dra? Ja, det är bra. Vänta lite till. Ja. Nu är det jag som jobbar, va? Ja, men jag håller bara lite mot liksom. Ja. Och nu kan du dra i slangen. Ja. Ja, den är lite kärvad där. Ja, det är bra du. Du kommer inte börja dra av den här. Mera? Ja. Ja, jag fortsätter då. Stopp. Ja, Och kabeln är klar. Bra, det är färdigt. okej. De tar ju det de kan ta. Ja, precis. Full flex, 30 grader, nu kör vi. Jag hoppas det blir något värme. Ja. Ska jag hämta lite lock. Här värmer det bra. Är det mindre manuell där? Eller sidan är manuell?
Okay, I do recommend you getting a heat pump. It's a very good thing, easy to heat your house with it, and this simple roof will probably make it last a bit longer. So thanks for watching, and bye. It's -10 outside, but the heat pump works fine, and it's more than 20 plus inside. So